Prison kommer alltid vara ett där dock. Prison. Ja. Vad var det där då? Allt man behövde. Sitt ner, bitch. Där är jag. Han dör nu. Han är one shot. Nej, det var inte, men... Jo, jag har träffat en ny mycket. Ja, jag har träffat tre gånger efter du sa det. Ja, jag träffade han igen, 22! Nej! Jag typ träffade han 50 efter du sa det faktiskt. Där fick jag. Ja. Han var inte ens... Ta mig fort. Han var inte ens blå när jag träffade han. Men bara för att han är vit, han inte var one shot. Jo. Jag säger det också för att få upp ditt självförtroende. Ja. Det hjälper inte. Är det någon heal? Nej. Oh. Burger. Ja. Knocken! Bra, Nico! Let's go! Suppressed pistol! Aldrig hört någon som blir så glad över en silence pistol. Oh, reboot. Ja. Skjut granater. Träffar 74 shield. Hans kompis är ju tillbaka nu dock, men... Han har ingenting. Nej, jag hittar mig. Jag kör ingen shield kvar på honom. Träffar 21. Bra. Hej. Är det nere på gatan eller? Ja. Träffar 61, han som du sköt emot. Träffar 21. Bra. Han är vit. Reboot. Ja, det är långt bort, skit i den. Det är 58 kilo. Man har fortfarande kilo. Han ramlar ner. Ja, ingen kilo kvar. Och han är one shot verkligen, jag träffar 23 två gånger. Akta, det kommer brinna här nu. Ja, din jävla jävel, varför skjuter du eld? Du kan ju ta och dö kanske. Ja, det är folk på berget aslångt bort också. Var är han? Ja, någonstans. På mig. Klockan. Ja, en på mig. Jag tror han har kik på honom i alla fall. Ja. Oh fuck, jag fick låg. Ingen shit! Låg, jättebra. Bra, det är andra som kommer nu. Ja, jag måste deala nu med Acer. Gör det. Flytta på dig jävla ***arna. Jag såg det är många kvar fast den här cirkeln. De är rakt fram någonstans. Ja, det kommer några inflygandes ovanför oss. Det är på 20 shield. Ja,
låt dem fight dem. De är från de kommer från samma fight. Ja. Vi borde ta det lite chill tror jag. Ja, pika inte då. Nej. Lite. Och jävlar, det är folk här nere. Vad ni vinner för? Så jävla många kvar i den här lilla cirkeln. 14 pers kvar i denna cirkeln. Han har folk, det är folk nere för bron så du vet. Åh, knocken! Snyggt. Nedanför oss här. Ja, det är folk nedanför. Ja, jag fick kanske en knocka. Vänster. Jävlar vad lite det är med så många. Är det arena eller? De flyger över hela mappen någonting. Han har inget att bygga med alltså. Där. Bakom i trädet. Ingen shield kvar på han. Där. Sjukvård. Skulle behöva avskott, ja. Ingen shield på han som du skjuter mot där. Han har shield, träffar han 2x19. Ja, träffar han 23 tror jag. Det är två lag. De har rakt fram och rakt fram. Han har ingen shield, han som byggde vid droppet där. Nu är jag innanför. Är du innanför? Ja, ja. Har ingen shield. Så fuck, jag har inte ammo för det här alltså. Vi hoppar inte ner alla fall. Nej. Tills de har dödat varandra. Jävel. Jag har inga byggmaterial. Nej, jag har inte mycket heller kan jag säga. Tre fucking fulla lag. Åh, han är låg! Fan! Du har en vit shotgun. Ja, det har jag. Snyggt. Tre ändrar du. Ta inte han, skit i han! Nej, jag vet. Ja! Fan vad gud, boom! Fan vad gud, jävlar han inte såg mig där va? Fan vad gud. Åh fy fan vad gud. Den cirkeln! What the fuck? Jävlar du. Let's go!